بيف 6 تون اللي فيو تون اللي فام تون ديجنوس ات بيرور بدو لاسر 6 تون في رقم نول هكتو سكريبا في رقم نول هكتوغرام بوديس كوستار كوستار شبخي كما 60 كرونور فرميكا كوستار 2.5 هكتو بوديس بدي كان لات يورا فرش ار فرميكا كوستار ان هكتو ان هكتو gram kostar vi dividerar det med 4 dividerar det med 4 så 27,60 dividerar det med 4 det kostar en hekto 6,9 kronor per kilo blir det 69 då det är väldigt billigt faktiskt nej inte billigt väldigt det finns 39 kronor per kilo 2,5 så för att få 2,5 hekto så multiplicerar vi 6,9 med 2,5. Så 6,9 kronor per hektar den här ja. Precis. Så har vi. Så 2,5 kostar. Vi har A där nu. 2,5 multiplicerar med 2,5. Så får vi 17,25 kronor för 2,5 hektogram. Så vi tittar på B. Jag säger B. Hur många kilogram godis får man för 60 kronor? Som vi vet inte. En hekto. Fortfarande. Hektogram kostar 6,9 kronor. Det vill säga om jag har här då. 60 kronor här. Hur många hekto får jag? Så om jag kan kanske dividera 60 med 6,9 så får jag det. Så har jag 60 dividerat med 6,9 så får jag 8,7 hektogram. Ungefär, inte exakt men ungefär.